Hej på er och välkomna till en ny spökjakt. I natt befinner vi oss inne i en gammal torpstuga faktiskt igen i Kronoby. Vi befinner oss på Tolvmansgården och den här platsen fungerar idag med lite musealverksamhet och så vidare. Det här torpet är byggt 1871 och hitflyttat under 1970-talet. Och vi kommer att berätta alldeles snart om vad man har upplevt här. Vi har lite varmare kläder på oss den här gången för att här finns ingen uppvärmning annat än att vi har gjort eld i spisen. Så väldigt mysigt på så sätt att vi får spendera natten här tillsammans med er och värma oss med eld den här gången. Ja, alltså jag tycker det är en riktigt gullig stuga. Det är väldigt mysigt här och gammaldags. Jag gillar den här stugan faktiskt. Det ska bli intressant att se vad vi får uppleva här ikväll. Med det sagt så tänker jag att vi på direkten kör igång med någon liten session och ser vad vi kan få kontakt med här i natt. Men innan dess kanske ni vill höra lite mer om platsens historia och vad man har upplevt här. Så med det sagt så vill vi önska er välkomna med på spökjakt i Kronoby natt. Nu befinner vi oss i det här så kallade Hudebackatorpet. Det är så att vi flyttade det här torpet från ett ställe som hette Huderbackan. Huset är då byggt 1871. Under flera år så var vi och tittade på det här och undrade om vi skulle köpa det här. Det var rätt så dåligt i skick. Taket höll på att försvinna och spisen hade ramlat ner. Men stommen var relativt bra. Så vi beslöt då att vi ska inhandla det här och uppföra den här lilla torpstugan här i Hofsalaby i Kronoby. Det här som var speciellt med det här huset, att det hade schablonmålningar på väggen. Det här skulle vi måste bevara och jag skulle då göra en kopia av det här förrän vi plockade i det här huset, för då blev det allting förstört. Jag hade en med mig, en Paul Nyberg, som också var mycket engagerad i det här torpet. Och jag spände upp papper så jag kunde kopiera det här. Och då kände jag plötsligt att någon stod bakom mig och tittade. Är det Paul som har kommit in? Men varför säger han ingenting? Men till sist tänkte jag måste ju säga något och fråga om han tycker det är bra. Jag svängde mig om. Nej, var det någon Paul där? Det var ju konstigt. Fortsätter då. Så var den här känslan ännu starkare att någon stod bakom mig. Det var ju konstigt. Nej, nu är det nog säkert Paul som har kommit in. Men när jag tittade ut genom fönstret, då gick Paul på utsidan en bit därifrån. Jag var helt alena i huset. Jag gjorde färdig det här teckningen av det här mönstret och det blev klart och så var det med det. Vi låste dörren och gick därifrån och tog ett fotografi då från gaveln på det här huset där jag hade stått och målat förstås på insidan. Så var det klart med det. Ända tills jag framkallade det här filmrullen då. Det var ju så länge sedan så det var ju bara filmrullar och man fick ju vänta tills den blev framkallad. Då såg jag, där står ju någon in i huset, men vem kan det vara? Paul stod ju bredvid mig, men vem var det inne i huset? Det var en person som stod och tittade rakt ute på mig. Personen var röd, klädd i något rött. Den hade mössa och sen var det så ögon, som det svarta ögon som stirrar rakt ut. Då tänkte jag, det var kanske det som gjorde att jag kände av det här. Och när jag pratade om det här så visade de här bilderna. Så sa de, nej men det är ju ett spök. Ja. Det visade sig sen med det här stället. Vi rev ju bort huset och sen köpte stället av en kantor här i Kronoby. Det var också där han upplevde många otrevliga saker.
Bland annat när han jobbade på kvällarna så hade han förstås belysning, och när han gick därifrån, han bodde en bit därifrån, så han såg belysningen som han hade släckt när han gick. Så lyste det igen. Så fick han fara och slå av strömmen. Och så höll han på när han kom tillbaka. Då lyste det igen. Och en gång sa han att det hade rivit ut spikarna ur plankorna då han gjorde en ställning runt det här. Han också falla ihjäl sig när han skulle gå upp på dem. Och det var mycket, mycket mer. Han det fanns ett fähus där som han hade hyrt. Och när han satt och mjölkade här kon, eller mjölkmaskin, då var det någon som gick där. Det var en kvinna som gick där mellan. Hon hade inga fötter. Hon var klädd i rött. Det hade han flera upplevelser av det här. Och för ett par år sedan när han arbetade på gården, så då tyckte han någon stod där bredvid, och han tittade. Och där stod den här kvinnan klädd i rött och tittade rakt på honom. Det är ett gammalt ställe, det ligger 24 meter över havet. Och har det här märkliga namnet Huderbackan. Och det kan vara rent och fornnordisk. Det finns stenåldersgravar där och allt. Det är en gammal boplats. Så det har en lång historia. Men en riktigt obehaglig plats. Om den här damen har följt med hit eller inte. Jag tänker att vi inleder här vid det här ena bordet. Den här stugan är inte stor och det här rummet är inte stort heller. Och det är ju möbler och grejer så att vi kanske måste flytta runt på stolar och någonting för att kunna göra utredningen under kvällen. Jag står med en EMF i handen. Vi har också övervak placerat både uppe på skåpet i det här rummet och inne i det mindre rummet som är här intill också, så att händer någonting där så borde vi få det på film, hoppas vi. Håll koll också i fönstren, för att här har man ju sett en äldre dam klädd i rött med stora svarta ögon som har setts stå i just det där fönstret på fotografi. Så en otroligt spännande plats ur en paranormal synvinkel. Ja, verkligen. Vi hoppas ju på något sätt få indikationer på vem den här kvinnan kan ha varit eller vilken koppling hon kan ha till platsen eller det här huset på något sätt. Det är ju hitflyttat och restaurerat så gott som. Den här spisen som vi har in till oss är förmodligen helt nybyggd här på plats när huset flyttades hit. För att den här var helt sönderfallen innan huset flyttades hit. Vi kan ju inleda med försiktiga frågeställningar. Jag tänker att vi lägger igång PRSen här på bordet. Precis. Jag ska knäppa igång lite andra verktyg också. Jag börjar med PRSen här. Så vi kan ju säga redan nu att om någon är här så får du jättegärna gå fram till den här apparaten på bordet och ta tag i den där metallpinnen så nära du kan. Eller gå fram till de här metarna som lyser grönt, så kommer vi kanske märka av att du är här. Jag ska också ställa ut en flux, tänker jag. Jag tänker att jag ställer den här på det här andra bordet här. Ska vrida igång den. Sådär. Jag ska också lägga igång några kattbollar här. Ska låta fluxen kalibrera. Sådär. Och en kattboll till. Det går en kabel här som vi har kopplat i för att vi ska ha liksom belysning och övervak. Men det är ju inget som påverkar liksom de här apparaterna jag ställt fram. Och inte heller EMF-erna om man inte är för nära.
Men vi ska undvika till varje pris att befinna oss allt för nära den där kabeln så att den borde inte påverka utrustningen. Har vi någon här? Jag tänker att du också kan placera ut en av de här EMF-erna kanske i den där sängen där. Ja, om någon precis. vill lägga sig i den. Sådär. Ska vi hoppas att alla våra verktyg syns i någon kameravinkel. Jag ska flytta på den här kaffekvarnen så ser man kanske dem bättre på bordet. Så om vi har någon här med oss så får du jättegärna visa det på något sätt. Vi har ställt fram en hel del verktyg redan nu. Rör i något av de här föremålen. Eller kan du göra en riktigt hög duns från vinden? Finns det någon energi som huserar i den här torpstugan? Vill någon ge oss indikationer på att någonting finns kvar? Kan du gå fram till det där blinkande ljuset som lyser blått? Du kan röra i den där apparaten, antingen gå till grönt på ena sidan för ja, eller rött på andra sidan om du vill svara nej. Har vi den här rödklädda kvinnan här med oss? Det kan hända att det är lite bristfällig belysning på oss under den här utredningen. Den här lampan ovanför oss är den enda lampan som finns i det här rummet. Så vi får använda det som finns den här gången. Här finns också en vävstol, eller heter det spinnrock? Ja, på fluxen. Har du använt den här spinnrocken? Vill du testa lägga den här EMF-mätaren på spinnrocken för att se om Ja, det kan jag göra. någon vill indikera den vägen? Sådär. Så du får jättegärna gå fram till den där apparaten. Nej, Okej. du vill inte gå fram till den där apparaten. Men tack för dina svar på fluxen i alla fall. Vill du testa lägga dig i den här sängen? Så kommer vi kanske att se dig på den EMF-mätaren. Är det den här rödklädda kvinnan vi har med oss här? Var det här din torpstuga? Har du bott i den här stugan? Eller bor du fortfarande i den här stugan? Ge oss någon indikation. Är ni flera som är här? Finns det andra energier kopplade till de övriga byggnaderna här på Tolmansgården i Kronoby? Kom hit in i torpstugan. Visa er närvaro för oss ikväll. Är du kvar här? Du som nyss påverkade den där blinkande apparaten. Kan du göra det igen? Vi fick lite indikation när vi pratade om spinnrocken.
Tycker du om den? Jag kan ju berätta också att för en stund sedan, innan vi körde igång, så fick jag en liksom sån här plötslig kyla runt mina händer. Och det är ju förstås kallt här och den enda värmen som vi har är ju brasan. Men det kom liksom helt plötsligt, lite som en, jag vet inte vad jag ska säga, som en pust eller sådär runt mina händer bara. Ja, vi har inte direkt upplevt att det här stora rummet är liksom dragit eller otätt på något sätt. Det är ändå en stockstuga utan större liksom fel på det sättet. Så intressant om man känner plötsligt kyla eller drag. Var det någon som påverkade mig? Kanske rörde vid mina händer? Kan du bekräfta det på något sätt? Sprakar i brasan. Kan någon säga om ni gillar den här brasan vi har tänt här ikväll? Har du bott i det här torpet? Har det varit ditt hem? Kan du svara grönt för ja eller rött för nej på fluxen? Jag tänker att vi kanske testar en spiritbox och ser om vi får några svar på den här. Så jag ska gå och hämta den, så kör vi igång en sån session. Sådär. Vi ska se om vi får igång den här. Så du får jättegärna säga några ord eller meningar, kanske något namn som har betydelse för dig. Du får också testa komma fram till den här PRSen. Jag kan visa för dig hur den fungerar. Om du kommer nära så kommer den att indikera. Du behöver inte röra i den här antennen om du inte vill. Men vill du så kommer den att låta så här. Så kom jättegärna hit och sätt dig runt bordet och rör i den där, så kommer vi kanske att se dig. Att du är här med oss ikväll. Jag tänker att jag sätter mig här på bänken och kör igång en öppen spiritbox. Hej, var det ett hej kanske? Vi kan... Oj, direkt. Vi kan testa som vi brukar att presentera oss. Jag heter Jonas. Oj. Och jag heter Sandra. Vem är du? Vill du säga ditt namn högt och tydligt? Usch, Vilken viskning! Jag ryser. Jag också. Vill du skrämma oss härifrån? Vilket ljud. Så konstiga ljud. Vem var det som påverkade fluxen nyss, den där apparaten som blinkar blått? Är den rödklädda kvinnan här? Någonting där. Här? Här, ja. Är du här? Nej, Nej. kanske. Först lät det som här och sedan nej, kanske. Vill du svara via fluxen? Är du här med oss ikväll? Vilka röster. Ja, ganska obehagligt. Vill du påverka något av de här instrumenten framför mig? Är det okej att jag går fram till den här spinnrocken?
Vi har ju en mätare här som du jättegärna får påverka. Oj, jag det där går in. var en bänk som vi står på golvet. Ja, jag gick in i den. Aj, sa någon aj kanske. Vi får analysera det här som vanligt. Var det ett hej? Eller? Vill du säga hej till oss? Huomenta kanske? Kanske. Hej, ja. Har vi en man här? Eller en kvinna? Jag testar att fråga lite kring den rödklädda kvinnan som man har sett i fönstret här. Vem är du? Varför har du visat dig i fönstret? Det kommer svar då jag pratar. Är det den här rödklädda kvinnan som fångades på ett fotografi? Svårt att säga så här ute i luften vad alla de här orden och indikationerna är. Det är lite svårt att tyda, men vi får analysera och lägga in text som vanligt. Varför går du klädd i rött? Var det en vissling? En vissling? Ska vi testa vissla? Svar direkt på den. Vi testar igen. Verkar triggas lite av visslingen. Tycker du om musik? Alltså det blir kallt runt min hand nu igen. Okej. Men bara runt handen. Det känns som att min blir varmare än vad den har varit hittills. Jag känner mig varm i handen, mitt i handen. Rör du vid min hand? Vill du att vi ska gå till ett annat rum? Vi kan ju testa så här. Vi borde ha fungerande övervak i det lilla rummet här intill. Vill du göra någonting där? Visa dig. Rör vid någonting. Om jag testar att glänta på dörren till det där lilla rummet Ja. så får vi se om de säger någonting. Är det okej att jag kommer in hit? Jag tror det är helt mörkt här nu, men är någon här? En röst. Här sa någon. Ja, jag hörde det. Intressant. Verkligen. Men ska vi testa gå in dit? Får vi komma in till dig om du är i rummet intill? Ja. Jag tänker att vi går dit Ja. kanske. Vi stänger av den där och testar en liten session i rummet intill också. Om det eventuellt triggar någonting på något sätt.
Nu har jag bänkat mig i det här lilla rummet intill. Vi tänker att jag kör en ensam stund här för att det blir lite trångt att befinna sig båda här. En gammaldags vagga också här i mitten av rummet och vi har placerat en PRS. Så jag tänker att jag kör igång den för att se om den vill indikera på någonting kring vaggan. En väldigt intressant möbel eller vad ska man kalla det. Det här rummet är ganska fyllt av väldigt mycket sån här religiösa tavlor och lite kors och bilder på Jesus. Ja. Ser ni någonting, som sagt, vi borde ha övervak här också i det här rummet, så ser ni någonting bakom mig eller runt mig eller i det här rummet så kommentera jättegärna. Vi har också placerat en EMF på någonting som ser ut att vara en gammal bibel eller psalmbok möjligen. Jag tänker att jag ska köra en ST-session här inne för att se vad vi kan få ut av en sån. Så jag tar på mig, jag har ögonbindeln här också. Jag ska köra igång den här spiritboxen först för att jag ska ännu se vad jag gör. Men jag tar på mig ögonbindel och noise cancelling hörlurar så jag är igång. Sandra får peta på mig när hon tycker att vi avslutar. Jag står utanför rummet. Tänker att jag ställer frågor här. Håller lite koll på verktygen här också bakom mig. Sa du kom? Vart vill du att jag ska komma? Menar du in till rummet? Har du någonting du vill att jag och Jonas ska veta om den här platsen? En docka. Okej. Finns det en docka i rummet menar du? Eller var? Det sprakar ordentligt i brasan emellanåt. Barnen. Har du haft barn? Är det dina barn du pratar om? Jag fick någonting men jag har inte tyda det. En obehaglig plats att sitta på känner jag. Är det något speciellt med det där lilla rummet Jonas sitter i? Vad har det använts till? Barnen igen. Ja, det står en vagga där. Menar du att det har varit barn i det här rummet? Är det det du pratar om? Vem har använt den där vaggan? Kom. Tydligt. Okej, jag testar att gå in hit då. Det är ju väldigt trångt men nu är jag här. Här. Ja precis, jag är inne i rummet nu här. Varför ville du ha mig in hit? Någonting, en klar röst men jag hann inte tyda den. Jag får nästan tungt att andas här inne. Helt plötsligt. Känns som någon tar mig på axeln. Någon petar på min axel här. Kan du säga var i rummet? Jag ryser. Var i rummet är du? Här.
Är du bredvid mig eller bredvid... Trappan kanske. Jag är osäker på vad det där var. Pratar du om trappan upp till vinden? Jag får en obehaglig känsla. Någonting nytt kryper sig på. Har du använt den här vaggan? Ja. Jo, det lät som en yngre flicka kanske. Okej, intressant. Bra. Är något av de här andra föremålen dina? Någon står där. Sa någon på jättelångt håll. Men det var ändå tydligt. Okej. Tänker att jag går ut härifrån nu igen. Är det okej? Kom. Vill du att jag ska vara kvar här? Kan du säga ja i så fall? Riktigt tydligt. Bejar. Någon säger mitt efternamn. Sjukt alltså. Okej. Jag är lite tagen av det här. Vill du säga något åt Jonas? Men jag tänker att jag går ut härifrån nu. Han. Ni. Korta ord. Är det okej att vi är här och pratar med er? In. Försöker du få mig att gå in i rummet igen? Känns som jag får vara lite på min vakt här. Det här hörnet här känns jobbigt just nu. Har det hänt något hemskt här, något tragiskt? Där var en klar röst igen, men jag hann inte tyda den. Vill du gå och lägga dig i den här sängen? Så får du jättegärna göra det. Eller röra vid de där bollarna vi placerat ut på bordet. De kommer att blinka och lysa upp. Det blir jättekallt i min nacke. Är det någon som är bakom Jonas? Åh fy. Det här är en av de värre stressmetoderna. Jag vet inte hur jag ska tolka de här intrycken. Är det du som påverkar Jonas? Målning kanske någon sa. Pratar du om någon målning här i huset? Mamman, eller mamman. Ja. Är den här kvinnan i rött här? Men Har du- fy. Har du varit en mamma? Så det låter verkligen som Jonas har det jätteobehagligt där inne just nu. Ave. Finska. Spöke tror jag det betyder. Music. Säger någon. Okej. Har du någonting du vill berätta om den här platsen? Kanske om personerna som har bott och levt? Någon skrattar åt mig. Alltså. Vad skrattar du åt? Kan du gunga till den där vaggan? Kan du få den att gunga? Jag
tänker Jag får att, inga röster, det är mest upplevelser av, jag vet inte vad jag ska kalla det, om det är närvaro eller någonting annat, obehag. tänker att jag ska peta till Jonas nu. Det där var du, va? Hoppas jag. Ja, det var det. Nu stänger jag av den här. Intressant faktiskt. Oj. Vi ska se. Sådär. De lockade ju in mig hit, verkar Alltså det det här var ett obehagligt hörn. Jag gillar inte alls känslan som kom härifrån. Det kändes som att någon petade mig på axeln en gång och det blev kallt och Nu ser jag du är helt vit på kläderna av den här spisen. Ja, alltså öppna spisen är lite så här målad med någon kalkyta och den färgar av sig på något sätt. Men det jag sa i alla fall var att det verkade som att de ville locka in mig hit, så jag var ju faktiskt in hit. Okej. Och ja, det verkade som att de Har vi ville ha fått mig in hit. någon indikation alls på någonting? Jag tror att tittarna får kommentera om det har varit någonting på den här EMF:en eller PRS:en. Ja, inte vad jag vet om i alla fall. Jag har inte märkt av något. Men Okej. väldigt intressanta svar ändå tycker jag. Det var Ja. lite fokus på det här med barn och mamma kändes det som. Ja, det kom barnen tror jag vid flera tillfällen. Alltså jag tror att... Och jag ser ju här nu, lägger jag märke till att det är bilder på barnen. Ja, precis. Man kan ju dra liksom paralleller, kanske. Oj, Fluxen. någonting på fluxen! Nej! Ja, nej. Okej. Så vi ska inte dra paralleller till de där barnen? Är det du menar? Wow, intressant. Verkligen. Menar du att barnen på bilden inte är samma barn som du pratade om? Kan du gå till grönt i så fall? Om det är några andra barn du pratade om. Jag ska testa flytta EMF:en till den här tavlan vid barnen. Kan du indikera om det har någonting att göra med den där tavlan? Men vi fick ju fluxen som sa nej, att det inte har någonting att göra med den där. Vill du röra den där EMF:en där den står? Det kändes ändå som någon form av påverkan härifrån det här hörnet. Har något av de här föremålen här tillhört dig? Nej, igen! Okej. Ja, man vet ju inte om det är samma energi som svarar nu som under Estes eller om det är flera här. Men intressant. Ja. Men jag tänker att vi testar en ny session i ett annat rum. Jag måste bara säga en sak. Ja, Jag märkte just att i det här rummet så hänger det 2 speglar precis mitt emot varandra. oj. Det där kallas för psykomanteum och det är en potentiell orsak till att en andeportal kan öppna sig. Ja. Lite obehagligt, måste jag erkänna. Undrar om det är därför du kände av det här obehaget. Är det här rummet en portal? Är de här speglarna en portal? Vi kan försöka fråga efter någonting. Osäker dock om man vill ha svaret. Men tål ändå att frågas. Ja. Men ska vi gå till rummet som är alldeles bredvid yttre dörren? Ja, vi kan testa den här farstun eller liksom vindfånget när man kommer in. Det är ju kallt nu, det är också kallt i det här rummet. Men vi testar ändå för utredningens skull att vi rör lite på oss i det här torpet. Det berättas att de har din vävkurs här, de här damerna här i byn.
Och en gång när de skulle komma hit och väv så hade de satt in hake på dörren. Det finns i där dörren finns det en hake man kan sätta på. Från insidan av den och satte på haken. Det blev inget vävande den kvällen. Nu har vi förflyttat oss och jag står alldeles innanför yttre dörren. Och jag tänker att jag ska lägga igång en PRS här uppe. Sådär. Och vi har en EMF i trappan också. Jag ska också lägga igång en PMB faktiskt in till det här andra rummet här bredvid. Jag ska bara visa vindstrappan upp till vinden. Kolsvart. Där har vi ingen aning om vad som befinner sig faktiskt. Vi får hålla koll på EMFen. Ja. Tänker jag öppnar upp hit tillfälligt. Så går jag in hit och lägger igång en PMB. Kommer starta upp den sådär. Jag har den på en låda, jag kan ju visa er. Så att den ska komma upp lite den här gången tänker jag. Sådär. Tanken med den där är ju att det är ju fönstret mittemot vid spinnrocken där man har sett den här rödklädda damen med stora mörka ögon. Oj! Höll jag på att säga. Så jag tänkte experimentet var att försöka få reda på om hon kan ställa sig vid fönstret. Indikation direkt på PMB:n. Har vi någon här? Kan du När jag pratar om damen i rött. Om det är den här damen, kan du få den att spela igen? Wow! Tack! Okej, intressant. Vi hade tänkt köra en session här ute i farstun, vindfånget, när man kommer in till den här lilla stugan. Det är väldigt smått här så det är trångt med kamerautrustning och ja, men otroligt intressant med indikation på PMB:n direkt. Tycker du om den där spinnrocken? Kan du få den att spela i så fall? Den här damen, är det du som har fastnat på det här fotografiet? Kan du bekräfta det i så fall? Kan du få den att spela om det var du? Känner du till att du har blivit fotograferad? Inget svar på det. Jo, Okej. det sägs också att du har visat dig för mannen som köpte markområdet där den här torpstugan har stått. Okej, det vill man också indikera på. Så spännande. Ja. Wow. Du bekräftar alltså att du har visat dig för mannen som har köpt marken där den här stugan har stått. Ja. Otroligt intressant indikation. Ja, verkligen. Men du finns alltså här med oss i stugan ikväll. Tack! Wow! Jag ryser. Alltså Det här jättehäftigt. var ju otroligt spännande. Har du bott i det här huset? Kan du få den att spela om du har bott i det här huset? Okej, tack. Ska vi testa att ta en polaroidbild vid fönstret om jag filmar härifrån? Ja. Jag kan ta den här kameran så får du ta en polaroidbild. Jag hoppas att det inte skrämmer bort energin nu att jag går här.
om du smyger dig förbi där, vi ska se så att någon kamera fångar händelseförloppet. Okej, jag backar in hit. Kan du ställa dig vid fönstret i det här rummet? Så tar jag en bild på dig. Sådär. Vi ska se hur det blev. Ja, Får vänta en stund. intressant. Ingen indikation exakt vid fotograferingstillfället, men nu. Alltså, jättehäftigt. Ja, verkligen. Är det dig vi har pratat med tidigare ikväll? Ja. Är du den här mamman som någon nämnde? Har du varit en mamma? Hade du barn? Då blev det tyst. Okej. Nej. Eller ville du visa att du var kvar här kanske? Ja, svårt att veta. Brukar du stå vid det där fönstret oftast? Står du där och längtar ut? Ja, eventuellt. Intressant. Lite frågor kring det här lilla rummet intill. Finns det, jag tänkte fråga om det finns en andeportal i det rummet. Är det en portal som energier kan komma och gå igenom som de vill? Kan du få den att spela om du känner till att det är en portal i det rummet? Igen, nu. Lite svårtolkat hur vi ska tolka det där. Ja, men Väldigt intressant med indikation, men samtidigt lite flummiga svar. Ja, Lite oexakta, men vad kan man förvänta sig av energier? Jag tycker det är otroligt intressant oavsett. ja, verkligen. Vi behöver kanske ge energierna en liten stund att svara också. Ja, det bekräftar. Ja. Nu skulle det ha varit otroligt intressant med en flux för att jag sitter och håller på en fråga faktiskt. Men ställ den så här så kan vi se vi testar. Jag hade tänkt fråga om energierna på platsen tycker att vi är igen för respektfulla. Ja, indikation där. Vi har fått indikation tidigare under någon spökjakt vi har gjort rätt så nyligen att energierna tycker att vi är lite för försiktiga. Men ja, samtidigt vill man ju inte provocera på platserna man besöker och inte heller provocera energierna som huserar. Indikation igen. Men wow! Har du bott på det här andra stället från början som den här byggnaden stod på? Ja, Okej. kanske. De här korta svaren känns väldigt tydliga. Har du följt med huset hit? Ja, tack. Kan du röra dig mellan båda platserna? Ja. De där svaren känns mer intelligenta tycker jag än de här som tar lite mer tid på sig. Ja, jag undrar hur vi ska tolka det där. Får vi ställa fler frågor? Har du visat dig för flera personer på den här platsen? Ja, tydligt Okej. svar på den. Är det okej att vi är här ikväll och pratar med dig? Är du lite skeptisk till vår närvaro? Inget svar på något av det.
Här är lite hemlighetsfull kanske. Ja. Intressant. Men jag tänker, ska vi testa en spiritbox? Vill du säga några ord till oss via den? Det blev lite ivrigare då. Ska vi lämna på PMB:n eller ska vi stänga av den medan vi kör en spiritbox? Jag tycker att vi testar båda parallellt. Det kan bli svårt kanske att höra både PMB:n och spiritboxen, men vi testar. En kort stund i alla fall. För att se om någonting ändå sammanfaller. Ja, vi gör det. Ja. Okej, så om du är kvar inne i det där rummet får du också påverka apparaten när vi är inne på rätt spår med en fråga. Eller så får du säga något i den här spiritboxen. Ja. Så jag kör igång. Jag ska knäppa igång den här. Direkt någonting. Hej. Kan kvinnan säga sitt namn? Den här rödklädda damen. Vad heter du? En Det är man. som en mans röst. Är ni flera här inne? PMB indikerar också. Ja. Vem är de här andra energierna här? Oj, nästan ett skrik. Ja. Jag hann inte höra vad det var. Hur många är ni? Sa de 12? Jag vet inte. Är ni fler än 3? Ja. PMB:n går för fullt där. Kan ni berätta något om det här torpet? Är det något speciellt med den här vinden? Befinner sig någon där? Ja, intressant. Verkligen. Har ni något? Oj, en stark röst. Har ni något ni vill att vi ska veta? Har någon bott här? Ja. Ett kling på den här. Bott här? Så har de bott här? Hur många personer har bott i det här huset? Varför har ni stannat kvar? Har det hänt något traumatiskt i det här huset? Sa den 9, eller? Eller inget. Ja, vi får kolla sen. Ja. Vad tycker du om att stugan har bytt plats? Sa den huvud kanske? Jag är osäker. Bråttom eller 17 eller någonting? 10, 10? ja. Menar du att ni är 10 här? 10 personer? Är ni så många? Eller pratar du om ett årtal? På dörren står det svagt inskrivet 1871 här. Och då reagerar man. Har du bott här redan när huset byggdes? Ja.
Jag tänker, jag stänger av den här nu. Så om du vill säga någonting så säg det nu. Någonting du vill berätta om dig själv eller historien om platsen. Ja. Ja, jag stänger av. Tack för era svar. Sådär. Ja. Men ska vi förflytta oss in i stugan igen i det här större rummet och fortsätta kommunikationen där? Ja, bekräftelse Det på bekräftar man. PNB. Vill du att vi kommer in till det där rummet? Ja. Okej. Men då gör vi det. Vi förflyttar oss tillbaka härifrån in i det större rummet. Intressant. Ja, verkligen. Vi kommer alldeles strax. Jag tänker att jag ska testa en Estes-metod i det här största rummet. Även om jag tycker att det är jätteobehagligt att köra just Estes. Men innan det så ska jag knäppa igång en PNB in till det här lilla rummet. Vi har lite studiobelysning här på mig också för att ni ska se oss. Det är annars en väldigt mörk stuga. Nu kommer den att kalibrera. Sådär. Vi har en EMF också på sängen där i hörnet. Och en flux här. Jag kan knäppa igång den faktiskt. Sådär. Nu ska jag backa undan, få den kalibrera. Jag tänker jag sätter mig här på den här bänken. Och så kör jag väl igång då helt enkelt. Vi har en PRS i fönstret också som du kan knäppa igång Ja, kanske. precis. Ifall någon vill visa sig där i fönstret. Ja. Den här damen i rött, vi tänker direkt någonting smått kan där, men ha det kan ha varit jag du som har triggade det statiskt. där. Ja, antagligen var det jag. Vid den här spinnrocken och vid det här fönstret där hon ska ha setts på fotografi i alla fall. Så vi tänker att det här kan vara lite av en hotspot. Vi får hålla koll på all utrustning och se hur den reagerar när vi börjar fråga. Jag kör igång så får du ställa lite frågor. Okej. Sådär, jag är igång. Vi ska se, hoppas ni ser PRSen i fönstret. Jag kan Jag försöka. hör inte vad de säger. Vi har en Oj, en ton. EMF i det här skåpet också. Ja, Vill någon visa sig på EMFen vid skåpet? Är det ditt skåp? alltså det är Jonas tror jag någon sa faktiskt. Okej! Någon sa ju mitt efternamn här tidigare ikväll också. Aina. Aina är min farfars mamma. Hon hette Aina. Det lät som att någon spelade piano. Okej. Alltså många ord. Riktigt korta som jag inte hinner tyda. Konstiga läten så här. Okej. Elden i spisen håller på att brinna ut. Det är sent här hos oss i torpstugan. Den här kvinnan klädd i rött. Usch, en inandning. Okej. Det lät som en äldre kvinna som sa någonting. Okej. Jaha, någonting liknande. Ja, jag tillfrågar dig, kvinnan klädd i rött som brukar stå i det här fönstret.
Kan du igen bekräfta att du brukar stå här? Usch, jag får en så otäck känsla. Det. Alltså de pratar på varandra nästan ibland. Känns som det är en man och en kvinna som pratar med varandra. Du var framme vid PMB:n flitigt alldeles nyss. Men vill du visa dig på PMB:n igen i det där lilla mörka rummet? Så gå och ställ dig framför den där vaggan. Yksi. 1 på finska. Det är så många ibland som säger någonting. Okej. Men det är också blandat med konstiga leten. Den här kvinnan i rött som brukar stå här vid fönstret. Kan du på något sätt påverka Sandra? Kan du förmedla någonting åt henne? Sinä olet Du är på finska. täysin. Fullständig. Usch, en inandning igen. Så här. Okej. Jag blir jätteyr. Okej. Usch vad obehagligt. Men jag ser ingen indikation på något av de andra instrumenten. Det är som att någon nästan sätter sig bredvid mig. Det känns som att liksom att någon skulle ha satt sig här. Jag vet inte, det är en jättekonstig känsla. Sitter du bredvid Sandra? Auta. Hjälpa. Auta eller auto. Alltså hjälp eller bil, jag är osäker. På finska. Oavsett. Tule. Kom. Minä. Jag. Finska plötsligt. Nu var det en jättetydlig mansröst. Men jag hann inte riktigt höra vad han sa. Den här teorin som vi var inne på tidigare, att det skulle vara en andeportal inne i det där rummet. Nej, alltså usch, den här bänken vibrerar ju på riktigt. Okej. On. Är. Indikera på något av våra Alltså massa verktyg. konstiga ljud. Sano sitä eller någonting på finska. Säg det. Ja, vad ska jag säga? Att du brukar stå vid det här fönstret. Kvinnan i rött. Hur ska jag adressera dig? Niin. 4. 4. Vad menar du med det? Nu får jag plötsliga Onko? rysningar. Jättekraftiga En voi rysningar. sanoa. Vielä. Jättekraftiga rysningar. Det kniper i min hud. Vilken gåshud jag får. Ei, det lät som att någon sa jo och någon sa ei. Rauha. Rauha. Lugn Frid. alltså på finska. Lugn eller frid? Vill du ha lugn? Vill du att vi åker hem? Tule. Grönt på fluxen. Vill du alltså att vi åker hem härifrån? Alltså usch. Vad obehagligt det är här just nu. Jag hinner bara uppfatta en del av rösterna. Är ni Det är flera så energier? otäckt här. Är ni flera energier här just nu? Kan du säga en siffra? Lät det jättekonstigt, som att någon nästan sjöng eller ropade ut någonting. Intressant. Nej, alltså usch. Jag måste avbryta här. Det blir Okej. jätteotäckt här just nu. Jag känner jag behöver en paus. Alltså, jag får tungt att andas. Det var jätteotäck känsla. Okej. Har det hänt något på verktygen? Jag frågade om... Nej. Okej.
Varför säger vi nej plötsligt på fluxen? Alltså det blev jättekallt och jag fick liksom tungt att andas och det kändes som att någon tog tag i bänken nästan som att det skulle ha vibrerat. Alltså det blev jätteobehagligt. Okej. Alltså rött på fluxen, kan vi tolka det som nej? Tycker du inte om att Sandra avslutade sin Estes-session? Är det det du menar med nej? Jag frågade om energin tycker att det är dags för oss att åka härifrån, åka hem. Okej. Och det kom grönt på fluxen. Okej. Kan det också bero på att vi inte får någonting på PMB just nu? Vill du bekräfta någonting? Det står en stol här mitt i rummet. Tanken var kanske att placera något verktyg där, men vi kan ju försöka be energin att komma hit och sätta sig på den här stolen. Påverka något av verktygen. Kan du gå fram till den här apparaten jag har ställt i fönstret? Ta tag i den ordentligt. Du som brukar visa dig i fönstret. Alltså jag har sånt obehag. Alltså Jag fick jättekraftiga rysningar. Ja, alltså det var ju intressant. Även om jag inte hörde alla röster eller vad de sa. Men alltså det blev liksom för mycket. Jag kände att jag behöver en paus. Det blev så tungt att andas. Ska vi ta lite mod till oss och testa en sista session? Släcka ner Ja. den enda lampan som finns. Eller vi har också studiebelysning med oss. Men om vi testar att släcka ner och försöka få det fångat på våra night vision övervak. Ja! Okej. Det vill någon att vi gör, tydligen. Okej, det var en teori i alla fall. Kanske vi testar att släcka ner det här rummet och testar en kort session i totalt mörker. Ja. Vad säger damen i rött om den idén? Men jag tänker, är det bättre om en av oss är helt ensam i rummet? Hur känner du? Vågar du en sån session? Ja, vi testar. Vi ser hur vi gör. Så där. Jag har satt mig på den här stolen mitt i rummet och vi tänker att vi ska släcka ner. Vi har placerat en flux mitt på det där bordet så att energin kan svara. Jag ska lägga igång den. Sådär. Kalibrera den. Vi har en PRS på bänken där Sandra satt och gjorde sin Estes. Lite EMF-mätare på olika ställen. Ja, kattboll på det här bordet och vid spiskanten. Vi har night vision övervak som borde se hela rummet och vi ska också sätta igång PMB:n riktad mot den här spinnrocken och det här fönstret där den här damen har setts stå. Jag har också en EMF bakom mig i sängen. Så om du släcker ner och kör igång PMB:n efteråt så testar vi och ser vad som händer under en helt nersläckt session. Ja, jag tror jag ska ta en lampa faktiskt så jag inte råkar trampa på PMB:n på väg ut. Det hade varit lite olyckligt. Ja. Jag kommer att först gå in hit i det här rummet
och se hur energierna reagerar på att Jonas är ensam här. Och så tänker jag att jag kanske kommer in hit, men då kan jag behöva använda en sån här lampa så att jag ser att jag inte trampar på så någonting. att vi inte förstör PMB:n. Det går också en kabel här. Men jag släcker ner här nu. Den här Sådär. kameran som jag håller i kommer inte att se någonting i mörkret, antar jag. Men om någon av våra verktyg lyser upp så har den ju färgad belysning. Och jag tänker att jag visar vart efter om någonting händer. Kalibrera PMB:n. Men jag tänker, jag backar Sådär. in hit så får du köra lite själv först. Ja, vi testar så. Jag testar också att stänga dörren. Sådär. Nu är det så mörkt det går. En liten ljusstrimma från entrén eller från rummet intill. Annars helt nersläckt. Någon belysning ser man i fönstret från någon närliggande gård möjligen. Fluxen på bordet, PRSen på bänken under. En EMF precis på fönsterblecket där den damerna sätts stå. EMFen där. Kattbollar på bordet som borde indikera om de upptäcker rörelse av något slag. Ja, grönt på fluxen. Vad tycker du om att jag sitter ensam här? Vill du ställa dig vid fönstret? Nu är det helt nersläckt här. Det är min handkamera som jag klickar igång ibland. Så den piper till. Den här damen i rött, kvinnan i rött, vill du ställa dig här vid fönstret nu i mörkret? Tycker du om vår uppställning här? Med olika... Det gör man. Grönt på fluxen. Tack för den. Kan du förflytta din energi och visa dig på något annat instrument? PRSen. PMB:n. Som man knappt ser på golvet. Ja. Grönt igen på fluxen. Tack. Vad menar du? Indikerar du att du står vid fönstret? Är det du menar? Kan du ge oss fler ledtrådar på din närvaro? Kan du visa dig för mig? Jag är osäker på om jag vill veta svaret. Men jag testar ändå att fråga. Lägg dig i sängen bakom mig. Så kommer kanske EMFen där att indikera. Jag kan ju testa. Vända mig om för ett ögonblick. Ser ut som det lyser grönt. Just nu. Vill du att jag ska komma in till det rummet också? Eller vill du att jag ska sitta ensam här?
blev ganska tyst. Jag tänker att jag kommer in till rummet. Jag ska ta en lampa så jag ser var jag går. Kommer jag in här? Är det okej att jag kommer in hit? Tänker jag ställa mig här i ett hörn och släcka lampan en stund. Är någon kvar? Vill ni säga ett hej då åt oss innan vi åker? Kan du gå till grönt på fluxen i så fall? Som ett hej då. Eller gå här framför oss. Ställ dig vid fönstret. Vi fick ju indikationer om att vi eventuellt har varit för respektfulla. Men om jag begär med lite bestämdhet att jag vill att du ställer dig i fönstret. Kan du göra det då? Eller vill du att vi tänder lamporna? Kanske du inte tycker om när det är mörkt. Kan du gå till grönt på fluxen om du vill att vi ska tända? Eller gillar du när det är mörkt? Elden i spisen har helt slocknat. Det är sent. Det börjar bli kallt här igen. Tänker jag lägga på lampan nu. Ja. Det verkar vara rätt lugnt faktiskt. Ja, lugnare än jag kunde tro. Ja, lite på fluxen. Ja, något litet svar där. Jag har inte hållit koll på EMF:en bakom mig. Oklart om den syns i mörkerkameran. Vill ni att vi lämnar er i fred för ikväll? Eller för i natt? Och åker hem? Eller vill du att vi återvänder hit? Besöker dig på nytt? Kan du ge ett tecken på om det är okej att vi kommer tillbaka någon gång? Kan det vara så att du har lämnat den här platsen för ikväll och återvänt till platsen där den här torpstugan har stått ursprungligen? Men tack för att vi har fått prata med er. Ja, tack. Ni har ingen tillåtelse att följa med oss härifrån. Vi tackar ödmjukast för kommunikationen vi har fått här ikväll. Och vi respekterar er, så vi hoppas att ni respekterar oss. Jag tror att vi faktiskt börjar packa ihop. Ja, Och ja, vi får se om någonting händer under tiden, men det verkar ju väldigt lugnt. Så jag tror vi ses om en liten stund igen. så där, det börjar vara riktigt sent och vi har tänt upp det som går att tända här. En otroligt spännande plats, över mina förväntningar i alla fall. Ja, alltså verkligen. Jag tycker det var väldigt mycket aktivitet här, åtminstone under den här natten vi har spenderat här. Alltså jätteintressanta indikationer. Ja. Jag är
nästan chockad över hur mycket indikationer vi fick här. Jag är lite så här tagen av den här spinnrocken och platsen framför fönstret att vi fick så pass intensiv kommunikation och indikation kring den platsen i den här torpstugan. En otroligt spännande plats och man blir redan lite sugen på att återvända. Ja men verkligen, och jag tycker det var så speciellt att vi verkade få kontakt med just den här damen i rött som folk har vittnat om här. Det tycker jag var jättehäftigt. Väldigt, väldigt intressant. Ja. Vi har ju också den här polaroidbilden som vi tog av fönstret. Vi kan lägga in den här så får ni själva titta och kommentera jättegärna vad ni tror om den här platsen och om bilderna som vi har visat upp och den här. Med det sagt så tror jag att vi börjar säga godnatt för den här gången. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det och tumma upp den här videon och skicka in jättegärna en kommentar under videon vad du tyckte om den här spökjakten. Och kommentera om du har sett eller hört någonting som vi har missat. Det är jätteintressant för ibland så upptäcker ni ju saker som helt har gått oss förbi liksom. Ja. Så med det sagt så säger vi godnatt för den här gången och syns i nästa video. Godnatt!